Nu ska vi se, ska jag öppna ett paket. Sådär, nu ska vi öppna ett paket här. Där går han, idioten. Hej idioten! Hej på er, välkomna till en ny video. Jag är sjuk idag, så då blir det inte så mycket galna grejer. Jag tänkte vi ska först reagera på TikTok. Den här jävla appen som har blivit helt sjuk i huvudet. Denna jävel kan få hur mycket visningar och likes och följare som helst för sämsta jävla klippet. Och sen så ska vi köra lite unboxing tänkte jag. Jag har fått lite paket. Så vi kör igång här och kollar på TikTok tycker jag. Fan håller du på med, Ville? Du har ju helt tappat kontrollen. Vilja, vad tycker du om mitt nya rörhänge? Rörhänge? Hur går det, Peter? Nej, det här var ju en jävla svår nöt att knäcka. Vad säger du, Ville? Vet du vad det är för dag då, Peter? Va? Vet du vad det är för dag då? Jag hör inte, jag har sånt jävla lock för öret. Fan vad roligt att se ut då. Åh jävlar. Den där bröt nog fötterna. Ja. Jävlar. Djur kommer gå av. Ja, djur böjer sig. Fete jävel. Answer the question, you stupid fucking moron. You dickless prick. Answer the question. What weighs more? 200 pounds of feather? Are you stupid? What weighs more, a brick or a feather? A brick weighs more than a feather. 200 pounds of feathers or 200 pounds of bricks? 200 and 200, okay? They're each 200, they weigh the same. What the fuck is wrong with you, can't you think? Get those cobwebs out of your head. What are you doing? You're so fucking stupid. They weigh the same? Penny, did you just forget that melody? No, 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 no. That's it. No, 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 no. Yeah. When I popped off. Penny. Alltså, jag älskar den här appen. Jag trodde inte det först. Jag var så jävla negg mot det här. Liksom. Tyckte att det var så här, barn som håller på och mimade till massa låtar och grejer. Men det är så mycket mer än så. Det är asmycket roliga klipp. Man kan bara swipa upp liksom hur man vill. Så kommer det nya klipp. Man behöver liksom inte gå in och ut på olika konton som man behöver göra på Instagram och sådär. Det här kommer nog bli det största tror jag. För det är mycket bättre känns som. Jag la ut mitt första klipp. Ett jävla skitklipp som jag hade lagt ut redan någonstans. La jag ut. Och fick direkt typ 39 000 visningar och typ över 1000 likes på bara någon dag. Och jag har aldrig fått över 1000 likes på Instagram och då är jag ändå över 11 000 följare. Liksom. Ja, jag vet inte. Det är mycket möjligheter för folk som vill slå igenom på sociala medier och börja med TikTok alltså. För vad som helst blir viralt här. Tja, det är bara fråga. En snabb fråga. Ja. Är du okej med att filma? Nej, det är inte okej med att filma. Är du sugen på att suga?
Nej men jag är så jävla höjdrädd. Gå ner. Men gå ner. Vad ska du göra? Gå ner. Hej. Vilken jävla idiot. Vad fan håller du på med? Fy fan. Fy fan, vilket äckligt klipp. Tror du han hade adrenalin där eller? Alltså, kolla nu. Det krävs så lite för att bli viral här. I'm in the ghetto. Titta på han som vi sköter. Men vad fan har du på? Jag vet inte, har du på dig en massa jävla korsfattor? Du ska få så utsägna dig från det. Men jag kan ju få vara något roligt. Roligt? Håll fan! Är det Jocke eller? Du ska få så utsägna dig. Det är så Jocke boy. Kör allt till Krilleberg. Fru talman, så har vi ju i veckorna som gått fått ta del av ännu en knivskarp analys av vår kära regeringschef. Oklart vilken gång i ordningen. Denna intellektuella gigant, Stefan Löfven. Han har förklarat för oss att den utbredda och oförblommerade rasistiska svenskfientligheten som drabbar i huvudsak våra barn och våra ungdomar. Det beror på skattesänkningar. Och hur man överhuvudtaget kan komma fram. Åh, han är inte smart, Stefan, alltså. Bota genom största jävla skammen vi har här i Sverige. People ask us all the time how we've been able to, you know, be together for almost 13 years. Shut the fuck up, man! Vi ska nu gå ner på gymmet bland finvikterna och så hittar vi den där killen som ser ut som han kan bänka 180 kilo. Så pekar vi, fan vilken talang, han måste ha fött så där. Eller hur? För vi fattar att det handlar om träning, men vi gör det där i livet. Vi tittar på kollegan, vi tittar på chefen eller vi tittar på framsidan av magasin och så tänker vi, den där personen har någonting som jag saknar. Jag får ju träffa människorna varje dag nu som många ser upp till. Det spelar ingen roll om de har haft talang. För att ifall man plockade in vem som helst i deras schema på en dag så skulle man efter ett par år kunna göra samma sak. Vi ska gå ner på... Exakt. Så är det. Tro på dig själv. Vem som helst kan bli vad som helst. Nej, nu får fan mina paket komma. Fan är det här? Har du också fått paket? Ja. Vad fan? Det är bara Kajsa som inte har fått något paket. Barstolar har vi nu här. Du, de här har vissnat också, Petra. Ja, det har köpt ny nu. Du sa ju det en gång i vecka. Ja, då åker vi och köper blommor, käkar lunch och så hoppas vi att mitt paket har kommit ut. Hur jag vill hålla på och unboxa massa saker nu när jag är sjuk. Ta sån där orange bara. Gula har du där nere till höger också, men det skiter vi. Vi tar den där. Det blir bra. Titta vad fina. Nej. Ställ tillbaka på en gång. Men. Hinner vi köpa smör? Smör? Nej, vi ska gå och käka lunch nu. Så där. Nu ska vi hem och öppna paket.
Inte fan vet jag hur det här ska vara. Så, det får vara så. Petra får fixa det sen. Nu ska vi se. Ska vi öppna paketet. Sådär, nu ska vi öppna ett paket här. Unboxing. Det här är en gimbal till mobilen. Som jag beställt. För att jag har beställt en Samsung S20 Ultra. Och den ska vara helt sinnessyk i kameran. Så man kommer kunna filma dyngbra med. Oh, jävlar. Så ser den ut. Stabiliseringsgrej till mobil Fiania. Ja. Den här ska vi greja med någon dag när jag orkar. Men asbra grejer jag med sig till resväskan om man ska filma någonstans och så har man en asbra telefon. Då kan man dra värsta snygga grejerna. Om ni som inte vet vad en gimbal är, det är liksom en stabilisator som gör att liksom när det går så här så blir det annars bilden så här. Men med den här så bara flyter det. Det är nice här. Jag har sån här till ja, men på en drönare till exempel så sitter det en gimbal. Och jag har även en gimbal till min stora kamera, men den använder jag typ aldrig för den är så jävla otymplig. Paket, mer paket! Psst! Ikke glem at vi har en masse tilbehør og lagerepriser. Minneskort. Så det er skikkelig svidig. Vad är det här? Nö. Så. Chase Adventure. BAM! Insta 360 1X actionkamera. 5,7K video. Det är lätt. Lätt inte. Och en selfie stick till den här kameran. Jag vet inte riktigt vad det här är, jag bara beställde den, men jag tror det är en kamera som filmar 360 grader. Vad helvete är det här för helvete? Åh, vad fet den var. Ser ni? Ganska fin. Ganska fin. En liten väska är med. Insta 360 kustomärken! Connected to your computer. Men vart sätter man minneskortet då? Vet någon det eller? Kommentera nere på vart man sätter in minneskortet. Hur fan funkar den här då? Vet du det eller? Vet du inte det här, Petra? Nu lyser det här. Bild. Eller film. Nu filmar det. Tror du att vi båda syns nu? I den här filmen? Ja. Eller fan funkar det? Jag hör dem båda hållen. Det är en jävla 360-kamera. Jag fattar inte. Vi tar med sån här ut när vi käkar lunch. Jag har ju köpt en selfie stick också. Raffan, är det teleskop eller? Så. Nu drar vi ut. Nu åker vi. Yoghurt buffé va? Mm.
Hej. Ja, kolla här. 360-kamera. Så jag filmar allting runt om så här. Då kan man göra, man kan ta bilder med den här. Så att, sen så kan man lägga ut de bilderna på nätet. Så att om folk vill besöka din pub här liksom. Eller din krog. Det är reklam för mig alltså. Ja, men så bara, då kan man alltså gå in. Då kan folk gå och göra en egen rundtur inne på Google. Genom att bara trycka. Det är lite som Google Maps, vet du. När man går på gatan. Ja, ja. Så filmar man, kan man göra med sån här. Med den här? Ja. Fuck man. Vi kan testa om du gör någon då. Här inne liksom. Filma runt allt. Ja. Och så kan man ta bilder och så här. Så att man kan gå i bilden sen liksom. Vart man vill. Fan vad grymt. Eller hur? Vart fan köpte den där? Vart? Vart har du köpt den? Nätt och nätt. Fem lax. Det är bra. Du behöver en sån där. Ja, jag ska ha sån här grej. Du måste, vad fan ska jag med sånt där? Nej. Men två lunch. Njam, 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 njam. Ja, nu står vi vid ett övergångsställe här. Ett bilövergångsställe. Där går han, idioten. Här är idioten! Han är jävla idioten på berget. Nej, ah, var det? Ja. Nej, var det då? Det var det visst, det. Det var det visst. Ja, ah, skitsamma. Det var allt för idag. Vi hörs i nästa video. Ha det bra, hej. Men förresten, ni måste prenumerera på kanalen, tumma upp klippet och kommentera vad ni tycker och allting. Så det blir lite sprätt på den här jävla kanalen. Och så följ på Instagram och allt det skitet. Ha det bra, hej.